Det här med LVU i egna hemmet, det är ju en form som inte fungerar. Vi behöver ju helt enkelt kunna placera fler ungdomar någon annanstans, att kunna gå klart skolan, att kunna bryta den här liksom kriminella destruktiva miljön. Så det finns ett stort antal förslag som vi hoppas ska kunna bli verklighet här väldigt snart. Tack, kort replik, Lena. Ja, men jag måste ändå säga, nu talar vi förebyggande och ändå så är Johan Forssell och Moderaterna i omhändertagande, placeringar, LVU. Jag säger inte att det är fel, men jag tycker att det är för sent. Jag tycker inte att ni är i de tidiga insatserna. Att tala om skolsegregation och hur vi faktiskt ska bryta den. Familjecentraler, hur vi på olika sätt ser till att komma in i god tid med fritidsaktiviteter. Jag tycker att det är ett blankt fält tyvärr, men välkomna Moderaterna in på den arenan för att tuffa tag. Det har vi alla jobbat med tycker jag ett antal års tid och det räcker inte.